Lektion 1. Stadsäventyr. Hej Anna! Jag har funderat på att utforska en ny stad snart. Det låter spännande. Vilken stad överväger du? Jag tänker på Barcelona. Jag har hört att den är fylld med fantastiska attraktioner. Barcelona är fantastiskt. Jag skulle säga minst 3 till 4 dagar för att utforska staden fullt ut. Det låter rimligt. Vilka är några måste se platser där? Du måste definitivt besöka Sagrada Familia. Det är en fantastisk basilika. Jag har sett bilder på den. Arkitekturen ser otrolig ut. Vad mer ska jag kolla in? Park Güell är en annan pärla. De färgglada mosaikerna är så unika. Har du sett några bilder? Ja, de ser levande ut. Det verkar som en bra plats för foton. Har du någon favoritplats i Barcelona? Jag älskar de gotiska kvarteren. Det är fullt av smala gator och historiska byggnader. Det låter charmigt. Kan du bara vandra runt där? Absolut. Det är kul att utforska och upptäcka dolda kaféer och butiker. Jag njuter av den typen av äventyr. Vad sägs om mat? Några lokala rätter jag borde prova? Du måste prova tapas. Det är små tallrikar med olika rätter. Perfekt för delning. Jag älskar att prova olika livsmedel. Några specifika tapas du rekommenderar? Patatas bravas och jamon iberico är läckra. Du kommer att älska dem. Jag kan inte vänta med att smaka på dem. Hur är kollektivtrafiken i Barcelona? Det är utmärkt. Tunnelbanan är lätt att använda och du kan komma nästan vad som helst snabbt. Det är bra att veta. Jag föredrar att inte köra i en ny stad. Vilken är den bästa tiden att besöka? Vår eller höst är perfekt. Vädret är skönt och det finns inte så många turister. Lektion 2. Runningtales. Hej Anna! Gissa vad? Jag avslutade nyligen ett maraton. Det är otroligt. Hur var upplevelsen? Det var tufft, men så givande. Stämningen var elektrisk med alla löpare. Jag kan föreställa mig. Tränade du mycket för det? Ja, jag tränade i månader. Jag var tvungen att bygga min uthållighet gradvis. Det är imponerande. Hur var din träningsrutin? Jag började med kortare löpturer och ökade gradvis sträckan varje vecka. Det låter smart. Följde du en specifik plan? Jag hittade en träningsplan online som hjälpte till att vägleda mina framsteg. Bra idé. Har du mött några utmaningar under din träning? Definitivt. Det fanns dagar då jag kände mig för trött för att springa. Det är svårt att hålla sig motiverad ibland. Hur tryckte du igenom? Jag påminde mig själv om mitt mål och visualiserade att korsa mållinjen. Det är en kraftfull teknik. Hur kände du dig på tävlingsdagen?
Jag var nervös men upphetsad. Energin från publiken hjälpte till att lugna mina nerver. Det är underbart. Har du sprungit med vänner eller ensam? Jag sprang med ett par vänner. Det gjorde upplevelsen roligare. Det är fantastiskt. Det är fantastiskt att få dela med sig av en sådan utmaning. Vad var den svåraste delen av maraton? De sista kilometerna var de tuffaste. Mina ben kändes tunna, men jag fortsatte att trycka. Du måste ha känt dig fantastisk över mållinjen. Lektion 3. Livsmedelssamtal. Hej Anna, jag ville köpa lite mjölk idag. Åh, verkligen. Jag skulle kunna använda några också. Ska du till affären senare? Ja, jag kan hämta det åt dig idag om du vill. Det skulle vara fantastiskt. Behöver du något annat när du är där? Kanske lite bröd och ägg. Jag håller på att ta slut på dem också. Bra idé. Jag glömmer alltid äggen. Vilken typ av mjölk föredrar du? Jag brukar köpa mandelmjölk, men ibland köper jag vanlig mjölk också. Mandelmjölk är utsökt. Jag föredrar havremjölk själv. Har du provat det? Jag har. Det är krämigt och välsmakande. Perfekt för kaffe. Exakt. Dricker du mycket kaffe? Det gör jag. Jag behöver det för att kickstarta mina morgnar. Vad sägs om dig? Jag tycker om kaffe. Men jag älskar också örter på kvällarna. Det låter avkopplande. Har du ett favoritört? Kamomill är min favorit. Det hjälper mig att varva ner. Vad sägs om dig? Jag gillar pepparmynta. Det är uppfriskande efter en måltid. Jag har hört pepparmynte är bra för matsmältningen. Har du provat det innan du lägger dig? Inte än, men jag kanske. Jag brukar dricka te på eftermiddagen. Det är en bra tid för te. Hur ofta går du och handlar mat? Jag försöker åka en gång i veckan, men ibland behöver jag göra extra resor. Samma här. Det är lätt att glömma saker på listan. Lektion 4. Delningslösningar. Hej Anna! Du vet, jag har börjat dela mina problem med vänner på jobbet. Verkligen. Det låter som en bra idé. Hur hjälper det? Det känns lättare när jag pratar om mina frågor. Och sedan går jag tillbaka glatt till mitt kontor. Det är underbart. Det är sant att delning kan lätta belastningen. Exakt! Var och en av oss mår bättre när vi har delat våra problem. Jag håller helt med. Det skapar en känsla av gemenskap och stöd. Har du försökt prata om dina utmaningar med någon? Ja, faktiskt. Jag öppnade nyligen för min kollega om lite arbetsstress. Hur gick det? Det gick riktigt bra. Hon gav mig några användbara råd och lyssnade.
Det är jättebra. Att lyssna är en så viktig del av kommunikationen. Absolut. Ibland kan bara någon höra dig göra stor skillnad. Tycker du att det är lättare att dela problem med vänner eller familj? Jag tror att det beror på situationen. Vänner kan erbjuda olika perspektiv. Det är sant. Familjen känner oss ofta väl och kan ge tröst. Exakt. Det är skönt att ha båda stödsystemen. Vad brukar du dela med dig av? Jag pratar ofta om arbetsrelaterad stress eller personliga mål jag kämpar med. Det är viktiga ämnen. Tycker du att det hjälper dig att hitta lösningar? Ja, ibland hjälper bara att uttrycka mina bekymmer att klargöra mina tankar. Det är en fantastisk insikt. Lektion 5. Resesamtal. Hej Anna, har du någonsin tagit en tågresa över hela landet? Ja, det har jag. Tåg kan flytta människor över hela landet mycket snabbt och effektivt. Absolut. Jag älskar hur bekväma och natursköna tågresor kan vara. Jag också. Det är ett bra sätt att se landskapet förändras när du reser. Vilken är din favorittågresa du har upplevt? Jag njöt verkligen av resan från San Francisco till Los Angeles. Kustutsikten var fantastisk. Det låter fantastiskt. Jag har hört att utsikten längs den vägen är hisnande. Det är de verkligen. Har du en drömtågresa du vill ta? Jag skulle gärna åka Orient Express någon gång. Det är så ikoniskt och lyxigt. Det skulle vara otroligt. Det är som att gå tillbaka i tiden med all den elegansen. Ja, och maten ombord ska också vara fantastisk. Bra mat medan du reser låter perfekt. Har du någonsin rest med tåg i ett annat land? Jag tog ett tåg i Japan och det var så effektivt och punktligt. Japan är känt för sitt fantastiska järnvägssystem. Åkte du på Shinkansen? Ja, det var supersnabbt och smidigt. Det kändes som om jag flög. Jag har hört att det är en upplevelse som ingen annan. Vad gjorde du under ritten? Jag njöt av utsikten och provade till och med några bentolådor de säljer på tåget. De är utsökta. Matkulturen är så rik i Japan. Definitivt. Tycker du att tåg är ett bättre alternativ än flygplan för resor? Det beror på avståndet. För kortare resor är tåg ofta bekvämare och roligare. Lektion 6. Lagstrategi. Hej Anna, jag har funderat på vårt projekt. Vi måste analysera arbetsbelastningen. Det är en bra idé. Att bedöma arbetsbelastningen kan hjälpa oss att förstå vad vi behöver. Exakt. Om vi hittar några luckor kan vi anpassa vår strategi därefter. Håller med. Men vi kan behöva mer resurser för att hantera allt effektivt. Rätt.
Tycker du att vi borde begära ytterligare hjälp från ledningen? Ja, jag tror att det skulle vara fördelaktigt. Fler händer kan lätta lasten. Vilka specifika uppgifter tycker du behöver mer uppmärksamhet? Jag tror att forskningsfasen skulle kunna använda fler människor. Det är ganska tidskrävande. Jag håller med. Att samla in data är avgörande och att ha extra resurser skulle påskynda processen. Definitivt. Dessutom kan olika perspektiv förbättra våra resultat. Det är sant. Samarbete leder ofta till bättre resultat. Hur är det med presentationen? Vi bör börja planera det nu så att vi har tillräckligt med tid att förfina våra idéer. Bra poäng. En väl förberedd presentation kan ha en betydande inverkan. Ska vi dela upp presentationsämnena mellan oss? Ja, på det sättet kan vi fokusera på våra styrkor. Jag kan ta introduktionen och slutsatsen. Perfekt. Jag tar hand om huvudinnehållet då. Det är min favoritdel. Jättebra. Låt oss sätta deadlines för varje avsnitt så att vi håller oss på rätt spår. Låter som en plan. Vi kan kolla in med varandra regelbundet för uppdateringar. Absolut. Kommunikation kommer att vara nyckeln till vår framgång. Jag är glad att se hur allt kommer ihop. Teamwork får drömmen att fungera. Lektion 7. Rutinbyte. Hej Anna! Jag har funderat på hur jag kan förbättra min dagliga rutin. Det låter intressant. Vad vill du ändra? Jag vill börja morgnarna på ett mer positivt sätt. Det är en bra idé. En bra start kan sätta tonen för hela dagen. Exakt! Jag borde försöka införliva en del av din rutin i min. Jag skulle gärna dela med mig. Jag brukar börja med en kort meditation för att rensa mitt sinne. Meditation låter bra. Hur länge brukar du meditera? Bara ungefär 10 minuter. Det hjälper mig att fokusera och känna mig lugn. Jag skulle kunna använda det. Vad gör du efter meditation? Efter det går jag för en snabb joggning. Det ger mig energi för dagen framöver. Jogging är ett fantastiskt sätt att komma i rörelse. Jag brukar hoppa över träningsdelen. Du kanske kan börja med en snabb promenad. Det är en bra introduktion till jogging. Det är en bra poäng. Jag kunde gå runt i parken nära min plats. Absolut. Frisk luft kan verkligen öka ditt humör. Äter du frukost efteråt? Jag brukar hoppa över frukost, vilket jag vet inte är bra. Vad äter du vanligtvis? Jag tycker om havregryn med frukt. Det mättar och ger mig varaktig energi. Det låter läcker. Jag borde prova att göra havregryn. Några tips? Lägg bara till dina favoritfrukter och ett strö nötter. Det är enkelt och välsmakande. Jag älskar idén. Jag kommer definitivt att ge det en chans. Vad sägs om din arbetsrutin?
Jag prioriterar mina uppgifter varje morgon. Det hjälper mig att hålla mig organiserad hela dagen. Lektion 8. Blomsterprat. Hej Anna, har du lagt märke till blommorna som blommar överallt? Ja, det är vackert. Jag älskar hur färgglatt allt ser ut på våren. Absolut. Det finns vita blommor som växer runt om i parken. De är underbara. Vita blommor symboliserar ofta renhet och fred. Det är sant. Men jag älskar också röda rosor. De kan vara så levande och romantiska. Röda rosor är klassiker. De ges ofta vid speciella tillfällen som årsdagar. Exakt. Har du någon favoritblomma? Jag tror att jag skulle välja solrosor. De får mig alltid att le. Solrosor är glada. De följer solen, vilket är så fascinerande. Ja, det är som om de tar med sig solsken vart de än växer. Vad sägs om dig? Jag gillar verkligen lavendel. Doften är så lugnande och uppfriskande. Lavendel är underbart. Det är bra för avkoppling och används till och med i matlagning. Jag visste inte det. Hur använder du din matlagning? Du kan infusera den i sirap eller använda den i desserter som kakor och kakor. Det låter läckert. Jag skulle gärna prova att baka med lavendel. Du borde. Det ger en unik smak. Tycker du om trädgårdsarbete? Jag är ny på det, men jag är angelägen om att lära mig. Vad ska jag börja med? Enkla blommor som ringblommor eller prästkraggar är bra för nybörjare. Bra att veta. Jag ska leta efter dem. Vad är din favoritdel av trädgårdsarbete? Jag älskar att se växterna växa och blomma. Det känns givande. Lektion 9. Chokladläckerheter. Hej Anna! Vet du om det finns något chokladsmakande på kaffet? Ja, de har en rik chokladkaka som helt enkelt är gudomlig. Det låter fantastiskt. Jag har längtat efter något sött hela dagen. Du bör definitivt prova det. Den är fuktig och har en sammetslen konsistens. Jag älskar en god efterrätt med den typen av konsistens. Serverar de något annat? De har också chokladmousse, som är superlätt och krämig. Mousse är en av mina favoriter. Det känns överväldigande utan att vara för tungt. Exakt. Och de har ibland chokladeclaiche också. Har du haft den? Jag har ätit eclaiche, men inte choklad. Är de så bra som de låter? Absolut. Chokladfyllningen är rik och bakverket är flagnande. Nu är jag verkligen frestad. Tycker du att vi ska gå och prova dem tillsammans? Det är en bra idé. Vi kan ha ett litet chokladsmakningsäventyr. Perfekt! Jag älskar att upptäcka nya godsaker. Vilken är din favoritchokladdessert?
Jag tror att jag skulle gå med en klassisk brovni. Det är fudgy och tillfredsställande. Brownies är underbara. Föredrar du dem med eller utan nötter? Jag gillar dem med nötter för den extra krunken. Vad sägs om dig? Jag föredrar dem utan nötter. Jag njuter mer av den rena chokladsmaken. Det är vettigt. Ibland är enkelt bäst när det gäller efterrätt. Håller med. Jag gillar också att lägga till en skopa vaniljglass ovanpå. Ja, kombinationen av varm brovni och kall glass är himmelsk. Lektion 10. Kulturell klädsel. Hej Anna! Jag såg bilder på dig i den traditionella koreanska klänningen. Hur kändes det att bära den? Det var otroligt. Klänningen, kallad hanbok, är så vacker och levande. Jag slår vad om att det såg fantastiskt ut på dig. Vilka färger valde du? Jag bar en ljusrosa hanbok med fina blommönster. Det kändes väldigt festligt. Det låter härligt. Var det bekvämt att bära? Överraskande. Ja, tyget är mjukt och det möjliggör enkel rörelse. Det är jättebra. Jag har hört att hanbok har en unik design. Vad är speciellt med det? Silhuetten är ganska distinkt, med hög midja och flytande kjol. Det är elegant men ändå enkelt. Jag kan se hur det skulle vara perfekt för fester. Hade du på dig några tillbehör med den? Ja, jag bar en vacker noriga, som är ett traditionellt hänge. Det gav en fin touch. Det låter intressant. Vad symboliserar noriga? Det symboliserar lycka och lycka. Många bär det för speciella tillfällen. Jag älskar det. Var det första gången du bär en hanbok? Ja, det var det. Jag kände en djup koppling till koreansk kultur när jag bar den. Det är underbart. Har du deltagit i någon traditionell verksamhet? Ja, vi gjorde en traditionell böjningsceremoni och njöt av utsökt koreansk mat. Det låter som en fantastisk upplevelse. Vad var din favoriträtt? Jag älskade bibimbap. Blandningen av smaker och färger var härlig. Bibimbap är välsmakande. Det är som en konstnärlig presentation på en tallrik. Exakt. Att äta det kändes som att fira kulturen i varje bit. Lektion 11. Resebeslut. Hej Anna! För den här resan, låt oss väga för- och nackdelar innan vi fattar ett beslut. Det låter smart. Vilka är några av de proffs du har tänkt på? Väl, ett proffs är att vi kan utforska ny kultur och prova olika livsmedel. Absolut. Jag älskar att uppleva nya kök. Det är som ett mini-äventyr. Ett annat proffs är att vi kan ta en paus från vår dagliga rutin och koppla av. Ja, en förändring av landskapet kan vara uppfriskande.
Vad sägs om nackdelarna? En nackdel kan vara kostnaden för resor. Det kan lägga sig snabbt. Det är sant. Vi måste budgetera noggrant. Några andra nackdelar. Jag tänkte på den tid det kan ta att planera allt. Det kan vara överväldigande. Planering kan vara knepigt, särskilt med alla detaljer att tänka på. Exakt. Vi bör också tänka på resebegränsningar eller säkerhetsproblem. Bra poäng. Det är viktigt att hålla sig informerad om eventuella reseråd. Så, efter att ha vägt dessa faktorer, tycker du att vi borde gå? Jag tror att fördelarna uppväger nackdelarna, särskilt om vi planerar bra. Jag håller med. Vi kan sätta en budget och göra en checklista för planering. Låter som en solid plan. Vilken destination överväger du? Jag funderade på att besöka en stranddestination för lite sol och tur. En strand låter perfekt. Vi kunde njuta av att bada och koppla av i havet. Dessutom kan vi prova vattensporter som snorkling eller paddleboardning. Det är spännande. Jag har alltid velat snorkla och se korallreven. Lektion 12. Prissättningssamtal. Hej Anna, det låter rimligt. Låt oss prata om prisstrukturen nu. Visst. Vilka aspekter av prissättningen vill du fokusera på först? Jag tycker vi bör börja med de grundläggande kostnaderna. Vilka är de viktigaste utgifterna vi bör överväga? Väl, det finns baspriset för tjänsten, plus eventuella extra avgifter för extra funktioner. Bra poäng. Finns det några rabatter för tidiga bokningar? Ja, vissa företag erbjuder tidiga rabatter. Det är ett bra sätt att spara pengar. Det är en smart strategi. Vad sägs om betalningsalternativ? Många platser accepterar kreditkort, men vissa kanske föredrar kontanter eller banköverföringar. Det är viktigt att veta det i förväg. Vilken är din föredragna betalningsmetod? Jag föredrar vanligtvis att använda ett kreditkort för belöningspoäng. Vad sägs om dig? Jag gillar att använda kontanter för budgetering. Det hjälper mig att hålla reda på mina utgifter. Det är vettigt. Tycker du att vi borde fråga om en betalningsplan? Ja, en betalningsplan kan göra det lättare att hantera större utgifter. Jag håller med. Det är alltid bra att sprida ut betalningar över tid. Vad sägs om avbokningsregler? Vi borde definitivt förstå dessa. Absolut. Att känna till avbokningsvillkoren kan rädda oss från oväntade avgifter. Rätt! Det är bättre att vara beredd på eventuella förändringar i våra planer. Så, vad tycker du att vår budget borde vara för den här resan? Jag tycker att vi bör avsätta ett visst belopp för aktiviteter, mat och boende. Det låter som ett bra tillvägagångssätt. Låt oss skapa en detaljerad budget tillsammans. Lektion 7. Färdighetsbyggnadsmål. Hej Anna,
Jag har funderat på att förbättra mina färdigheter nyligen. Det låter jättebra. Vilka specifika färdigheter riktar du dig till? Jag är verkligen intresserad av att förbättra mina talförmågor. Hej Anna. Jag har funderat på att förbättra mina färdigheter nyligen. Ja, jag funderar på att gå med i en lokal toastmastersklubb för att träna. Jag är verkligen intresserad av att förbättra mina talförmågor. Att tala offentligt är en värdefull färdighet. Planerar du att gå med i någon klubb eller klass? Ja, jag funderar på att gå med i en lokal toastmastersklubb för att träna. Det är ett fantastiskt val. Då ger en stödjande miljö för lärande. Exakt. Jag har hört att det är ett bra sätt att få förtroende och få feedback. Definitivt. Vad sägs om andra färdigheter? Fokuserar du på något annat? Jag vill också förbättra min skrivförmåga. Jag vill uttrycka mina idéer tydligare. Att skriva är så viktigt. Funderar du på att gå på en skrivverkstad? Ja, jag tittar på onlinekurser som erbjuder konstruktiv kritik. Det låter bra. Att få feedback kan verkligen påskynda dina framsteg. Jag håller med. Vilka färdigheter arbetar du för närvarande med? Jag fokuserar på att lära mig ett nytt språk. Det är både utmanande och givande. Det är fantastiskt. Vilket språk lär du dig? Jag lär mig spanska. Jag tycker att det är fascinerande och användbart för resor. Spanska är ett bra val. Har du en specifik metod för att studera? Jag använder appar för ordförråd och försöker också öva mig inför datalare. Det är smart. Att prata med modersmålstalare kan verkligen öka din flit. Ja, jag tycker också om att titta på filmer på spanska för att förbättra mina lyssningsfärdigheter. Lektion 14. Hitta transport. Anna, vet du var jag kan hitta en busstidtabell? Ja, du kan gå till transportavdelningen för att få en busstidtabell. Det är bra att veta. Finns den också tillgänglig online? Absolut. De flesta transportavdelningar har webbplatser med uppdaterade scheman. Det är bekvämt. Jag ska kolla in det innan jag åker till stationen. Du borde. Det sparar tid och hjälper till att planera din rutt effektivt. Använder du ofta kollektivtrafik? Ja, jag älskar det. Det är miljövänligt och sparar pengar på gas. Jag håller med. Dessutom är det ett bra sätt att koppla av och läsa under pendlingen. Exakt. Och du kan träffa intressanta människor längs vägen. Det är sant. Kollektivtrafik kan vara ett äventyr. Tack för att du tittade. Prenumerera, gilla och dela våra videor och kanaler.